är kommunalpolitiker och debattör. Kan hända för min skull, jag är svag just därför. Men nu är det snart tid att tänka på ett val. Jag såg honom skriva på ett tal. Hans tal är för långa och hans minne för kort. Han glömmer så lätt allt det som han lovat bort. Men det gör detsamma, för han är moderat. Någonstans i Sverige. Jag har sett hans kamrater, en rätt röd folkpartist och färglösa e-båt med och en. Ska